se, väl den. Inbjudan att delta med skeptisk julhälsning från Anders Hesselbom. Hej, vill du delta med oss till julhälsning den 24 december? Vet om inte att världen går under 21. Hej, hej allihopa. Det är David Björnfot här från den skeptiska nyhetspodden Kvack. Julen är en högtid som inte tillhör kyrkan eller någon överhet, utan den tillhör dig och din familj. Och ni firar den som ni vill eller struntar i att fira den om ni inte vill. Så god jul allihopa, oavsett vilken jul du väljer att ha. Hej, det här var Thomas och Dragan från podcasten Mellan svart och vitt. Har du varit en snäll skeptiker i år? Då kanske tomten kommer till dig också. Precis. Från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Ja. I juletid kan man tänka på Gud. Eller något roligare, som kolikbarns ljud. God jul önskar Frida från podcasten Kvack. Och kom ihåg, Bibeln är bara massa snack. Ja, hej, det här är John Howdy från podcasten Radio Howdy. Jag vill önska alla lyssnare och även alla andra som lyssnar på det här en riktigt, riktigt god jul. Ha så kul, umgås med familjen, njut av livet och ha det bara superbra. Och ha ett riktigt, riktigt gott nytt år, så hörs vi snart nästa år igen. Ha det bra allihopa. God jul, gott nytt år. En magisk julhälsning från Samuel Varg Thunberg. Glöm inte att gå in på min blogg. bloggutan.se, ett aktivt sökande efter sanningen om tro och vetande. Glöm inte heller att boka magiprojektet. Du kan också läsa mer om det på min hemsida samuelvargtunberg.se. Jag önskar er långa dagar och ljuva nätter. God jul, det här var Anders Hesselbom, bland annat från Radio Howdy. Tack så mycket för i år och jag vill önska allihopa en riktigt god jul. En god jul till alla skeptiker och icke-skeptiker från Martin Rundqvist i Marrakesh i Marokko. Det här är Jakob Ståle som önskar dig riktigt sköna lediga dagar i goda vänners lag. God mat, kanske krydda det med ett tokigt bibelord. Så som det som handlar om en moder och hennes lilla gossebarn som hon kokade och åt upp. Andra Kungaboken 6:29.